Hva helt om dysten? Jag det var en så dystur, det var inte akkurat bäst dystur, men jag hade spelaren offrat sin ägg och utifrån, här som hade pressa och så var det en god idé och det är allt. Ta i dysten var det hade inte att vi där och hållt nakt vi 80 det vi hade alla från 3 så inte hållt nej. Hva var gale? Nej, jag hade inte att det var såna gale. Det var 2 goalie som var av Vattlon och jag hade 2 lig som var och värren till tojer och vi hade nog skilt vi att skapa mål Berlin. Märkte du att Jakob inte inte var mål då? Självande Jakob får inläggar men som det är som Jan Ball kommer in han gör det för det och han har alltid så upp på det allt. Så han märkte inte väl det. Självande är checkat det samma men han är med kommer in och han gör det gott. Hur vant att du vinner FM i år? Nej, så nu så regler upp på för att vet du. Jag tycker att det är man kan på till så det. Men jag hoppas det blir som vinner. Vinner det FM i år? Det är en god spårning Jan Hart. Jag hade att nu ta nästa dyst och så jag att kappen ligger kvar vinner FM.